Tyst nu då! Han satt och spelade piano på sin vinter. En låt som han kommit på som lät riktigt bra. Utanför satt grannen och målade sin grind. Men han var mera intresserad av vad pianot sa. På ett papper skrev han ner det som skulle bli ett fenomen. Och sen stod han snart med bandet på en scen och sa: snart så kommer jag bli bästa som ni någonsin hört. Det kommer bli det bästa som ni någonsin hört. Ja, det kommer bli det bästa. Spelade gammaldags fiol. Och låten den lät faktiskt riktigt bra. Utanför satt grannen och målade en stol. Men han var mera intresserad av vad fiolen sa. På ett papper skrev han ner det som skulle bli nästa fenomen. Och sen stod han snart med bandet på en scen och sa: snart så kommer jag bli bästa som ni någonsin hört. Det kommer bli det bästa som ni någonsin hört. Ja, det kommer bli det bästa som ni någonsin hört. Fy fan! Du är paus då. Det här är bra. Och fy fan så bra det här är.